Ja, jag tror att mycket handlar nog bara om att ha ett bra mindset. Bra mål, fokusera framåt och se allting i lager. För kan du göra det så är det egentligen bara att börja. Stapla stenar för att meditera. Konstatera, inget finns att retuschera. Rätt och fel, jag försöker fokusera. Kommer doktorera hur man leviterar. Eller leverera mer av biten som är passionerad. Acceptera, kritisera dig själv. Spendera tid på det du älskar minst en gång per kväll. Fortsättera alla svartor och svält. Stoltheten är en riktigt hinder som binder självbilder från att kunna tacka sig själv. Respektera reflektionens bild i spegeln och kontra med den intuition som är din egen dock. Tappar många hopp och trillar ner från stegen. Stirra bort på andra slott som guls utav staketen. Rariteten baseras på hur du sått i frö. Grunden bör finnas som stöd om du får annöd. Ibland dör man mer inombords än sin bekräftelse. Tandlös men fortsätter att le åt sin berättelse. Stapla stenar för att meditera. Konstatera inget finns att retuschera. Rätt och fel, jag försöker fokusera. Kommer doktorera hur man leviterar. Eller leverera mer av biten som är passionerad. Stapla stenar för att meditera. Konstatera inget finns att retuschera. Rätt och fel, jag försöker fokusera. Kommer doktorera hur man leviterar. Eller leverera mer av biten som är passionerad.